Yoga fungerar som behandling bland intagna på fängelser och inom psykiatrin. Det här visar ny svensk forskning. Vi säger nu välkomna till Nora Kerkers som är forskningsledare för den här studien och Josefin Wikström som i många år hållit yogaklasser på just fängelser. Tusen tack. Vi är väldigt nyfikna på det här. Vad visar den här forskningen? Vårt forskning tills nu har visat två viktiga resultat och den första är att vi har nu vetenskaplig evidens om att traumaanpassad yoga är en användbar metod inom psykiatri. Och den andra är att patienter som deltar regelbundet i yoga, de visar ett förbättrat hälsa och det ser vi just nu i denna studie genom att de rapporterar mindre frekvens av ångest, paranoida tankar, negativa känslor, mindre smärta, kroppslig smärta, men också förbättrad självkontroll. Vad innebär det? Alltså, vilken typ av personer är det som det här är särskilt lämpligt för? Det är ändå på anstalter vi pratar om och inom rättspsykiatrin. Ja, vi har jobbat just nu inom rättspsykiatri som är lagöverträdare, personer som lider och har lidit med allvarliga psykiatriska tillstånd. Dock just yoga är studerat inom fängelse, inom olika psykiatriska avdelningar och också utanför fängelse för offer till exempel. Du har ju studenter nu som kollar på det här just nu. Och Josefin, du har ju alltså intagna på Kumla som just nu tittar på det här segmentet som har genomgått den här trauma-yoga-kurserna. Vad gör det egentligen, enligt dig, med människor när de går igenom yoga på det här sättet? Så just den traumaanpassade yogan har ju lite mer sån terapeutisk rehab-bakgrund, att man jobbar specifikt för olika metoder eller för olika behov som finns inom olika inriktningar. Så. Och när jag jobbar inom anstaltsmiljöer så är det ju väldigt mycket stressrelaterad ohälsa, mycket spänningar, mycket smärta. Men även så sömnproblematik, problem med impulskontroll och så vidare. Så här kan man liksom nischa olika program för olika behov. Och det har vi ju gjort då inom rättspsykiatrin bland annat. Men det jag får direkt återkopplat och berättelser från deltagarna inne på Kumla och på många andra platser är ju att jag sover bättre, jag mår bättre, mindre smärta. Så det speglar noras forskning verkligen. De här människorna som du träffar, då, många av dem har ju begått då förfärliga brott förstås, men många är ganska trasiga. Hur pass mottagliga är de när du kommer och erbjuder det här? Jag blir ju mest slådd av, ofta när jag möter människor, att de är så pass starka som de är. Att man har gått igenom väldigt mycket svårigheter i livet. Särskilt då patienterna som vi möter inom rättspsykiatrin. Men väldigt mottagliga, väldigt positiva, väldigt välkomnande och väldigt tacksamma över just de här metoderna. Och det vi ser här, det är att det ger också en egen kraft att kunna ta tillbaka rehabiliteringen i egna händer. Så att jag får med mig tekniker som jag kan använda i min vardag, som jag kan använda inom anstaltsmiljön och så här. Och det jag tycker är så hoppfullt, det är att vi ser de här resultaten inom de här svåra miljöerna. Jag tänker på barn och ungdomar och med resten av samhället, att det går att arbeta med kroppen på det här sättet. Det tycker jag är fantastiskt. Den här studien då, vilka har deltagit i den? Vi hade 10 rättspsykiatriska kliniker runt om hela Sverige. Och patienter har anmält sig, naturligtvis frivilligt, att delta i studier och har valt om de vill följa 10 veckor och prova yogaklasser eller inte. Så vi har följt patienter både som gjort yoga och inte gjort yoga. Och vi jämfört hur deras mående har förändrats. Och det som är viktigt att vi ser dessa positiva förändringar bara hos dem som gör yoga. Och det är viktigt också att säga att de får också vård som vanligt. Yoga är en kompletterande insats, inget ersättning av vanlig psykiatrisk vård. Skulle ni säga då, riktar mig egentligen inte båda två, att en person som har en sån här bakgrund, en brottslig bakgrund, blir en tryggare person för övriga människor genom att ha gått igenom en sån här yogaterapi? Kan jag svara på det lite grann? Jag bara tänker hur vi själva reagerar när vi känner oss stressade och oroliga. Vi blir liksom inte vårt bästa jag.
Och det vi ser också med de här metoderna är ju att det förbättrar impulskontrollen. Och många sitter ju på en anstalt eller på rättspsykiatrin på grund av missbruksproblematik eller att jag har haft kanske ett impulsivt beteende som kommer ifrån ofta att jag känner mig stressad och orolig. Många från barndom redan. Mm. Så att på så sätt så kommer man ju bättre ut, och det är ju lite det vi vill, dit vi vill internationellt med både kriminalvård och rättspsykiatri. Ja. Mm. Och barnpsykiatrin. Och barnpsykiatrin framförallt också, att vi kan börja i tid förebyggande. Och på tal om internationellt, du reser ju runt, bland annat i USA, och lär ut de här övningarna. Ja, men precis. Vad är det för sorts övningar då? Oj, det är en hel kombination med olika metoder, så det tar lite tid att berätta om just övningarna. Mm. Men det är alltså, vi har nu nått dit med just forskningen inom yoga, att vi kan specialinrikta oss för olika miljöer och olika behov. Just anstaltsmiljöer, särskilt i USA där det är mycket större anstalter, så jobbar vi ju ångestreducerande, stressreducerande och just det här med att kunna komma in i sin egen kropp och lära känna sina egna reaktioner. Väldigt mycket andningsövningar, mindfulness som är anpassad utefter olika psykiska tillstånd, men också avslappning. Mm. Så vi har ju förmånen att få slappna av med människor och få uppleva det i gemenskap, och det är ju väldigt sällan även på utsidan att vi faktiskt får den möjligheten. Du är precis hemkommen också från Storbritannien där du utbildat fängelsepersonal. Hur reagerar personalen på att de får nya verktyg, om man säger så? På liknande sätt faktiskt som inom rättspsykiatrin. Så det som är spännande nu är att vi får jobba mer inriktat, som jag berättade tidigare, med just det här med att vi nu jobbar specifikt emot stress och traumatisk stress. Det är ju någonting som också personalen är utsatt för i den här miljön när de jobbar inne på anstalter och även inne på rättspsykiatrin. Mm. Att de själva sover bättre och känner sig mer stabila i sin yrkesroll, det bidrar ju att det speglar också in i miljön in på anstalterna. Mm. Så jag tycker att det är fantastiskt, och även i vårdmiljöer. Ja. Jag tänker inom psykiatrin. Och jag vill säga att det är på gång studier som publiceras för faktiskt. Vi samlar in också både personal och patienters upplevelser. Mm. Så det är på gång och kommer ut när vi får evidens också och bevisar i en stor skal hur de upplever detta. Mm. Projektet inom rättspsyk, där har vi utbildat personal som kör klasserna som vi forskar på. Så de har gått den här utbildningen också och får lära sig om trauma och sina egna reaktioner. Mm. Så att det är stort och det känns väldigt viktigt. Tack för att ni var med här i Nyhetsmorgon och berättade om det här viktiga projektet. Tack för möjligheten. Tack.